Hej och välkomna till Sundhult. Jag är på väg för att sätta ut fiber som jag tänkte ni skulle få följa med. Jag kör i vår Tesla Model 3 som är ganska skitig och precis för någon vecka sedan har fyllt ett år eller 2600 mil. Så jag är på väg till det stället där jag ska sätta ut fiber och tänkte berätta lite om det. Under tiden så lyssnar jag på Linus Jonkmans nya ljudbok. Det kändes som en sorg. För även om du har en social kompass som du navigerar efter, är det en mänsklig drift att tillhöra en flock. Att söka en meningsfull relation, att bli sedd. För att kunna sätta ut fiber så behöver vi ha med oss lite grejer. Ta med oss lite märkfärg och pinnar. Och sen så tar vi med oss en kabelsökare. En mackapär som jag får visa hur den fungerar när vi är på plats. Då drar vi. Skådespelarsamhället. Tom Cruise är en otroligt framgångsrik skådespelare. Det har dock inte fått världen att sluta spekulera över en sak. Hans längd. Det finns ingen annan skådespelare vars kroppslängd blivit så omdiskuterad. Kort i rocken är han tveklöst och förefaller vara allt ifrån 172 cm ner till storleken av ett paket frukt. Ja, då var jag framme vid skåpet där jag ska koppla in kabelsökaren för att kunna leta upp var ledningarna går i marken. Det är så att när man är ägare av en ledning så är det ens skyldighet att visa var ledningen går när man ska göra grävarbeten. Och eftersom vi i bygden här äger vårt fibernät så är det vår skyldighet att se till att någon gör det. Och för att se till att vi har kompetens och att vi får arbete själva så försöker vi göra det inom området. Så vi är några som har lärt oss och utbildat oss på att sätta ut fiber. Och det jag ska göra det är att i det här skåpet så kopplar jag in en generator som skickar ut en signal som går längs med där fiberslangarna går. Fiberkabeln är ju en glasfiberledning, så där kan man inte skicka elektrisk signal. Så den kan vi inte söka upp. Därför ligger det i ett grönt nät som ligger en bit ovanför slangarna, så ligger det en tråd i där jag kan skicka in signalen. Ska vi se om vi kan öppna det här skåpet. Och så här ser det ut i skåpet då. Här har vi fiberkablarna in i det som heter skarvbox. Här är fiberkablarna skarvade. Stamledningen kommer in och skarvas ut till olika hus som ligger här i närheten då. Och här ser vi slangarna där fibrerna kommer in. Och här är förberett för ett hushåll till som inte är framdraget som vi har förberett. Det är lekakulor i botten så att vatten och så kan gå ner. Men att exempelvis möss som kommer underifrån, de gillar inte det här för de har svårt att klättra upp för det bara rasar ner hela tiden. Och här bakom så sitter då
anslutningen för det här gröna bandet där vi kan skicka in en signal i den där som jag har här. En signalgenerator här då med en jordkabel som ska ner i marken. Någonstans, jag sätter den här nedanför kameran, tror jag, se om jag kan få, det är väldigt hårt där. Ja, det var hårt där borta också, för det har varit kallt 4 minus i natt, så det var lite kärle. Stampa igenom. Och så ska vi koppla in den här änden i signalgeneratorn. Och en klämma som vi sätter där på signalledningen. Och sedan så har jag den här utrustningen som kan känna av den här signalen då och ange ungefär på vilket djup det är. Så då sätter vi igång den signalgeneratorn. Så vet jag att den fungerar. Här kan man reglera hur känslig den ska vara. Och så kan man ställa in den på om den ska vara på signalgenerator, på teleledning eller elledning. För att känna av. Och nu kör vi den på signalgenerator så den inte tar upp någonting utav det andra. Och det jag gör sedan det är att jag tar en märkfärg. Det ska vara grön färg för fiber. Men jag använder rosa för det blir så komplicerat att se den gröna färgen i grönt gräs sedan. Så jag brukar använda rosa färg. Och så färgmarkerar jag rosa pinnar och slår ner på ett par ställen där ledningen går också. Och i det här fallet så ska de gräva ner en ny elledning från en transformatorstation till hus som ligger här i närheten. Och som sagt var, eftersom vi äger fibernätet så är det vår skyldighet att markera ut det. Det som också ska sägas det är att om du tänker gräva någon gång så finns det någonting som heter ledningskollen.se där du ska anmäla att du gräver. Det brukar entreprenörerna göra och då får vi som fiberförening ett meddelande om att det är grävning på gång. Och så kan vi åka ut och markera ut den här grävningen. För att få veta ungefär hur kablarna går innan jag börjar söka så har jag i telefonen så har jag en karta hur ledningarna faktiskt går. Och då ser jag att det går ganska nära de stenarna där så jag ska se om jag kan hitta den där. Tar jag kabelsökaren. Är det faktiskt så att jag ser att det är en liten grop här. Jag misstänker att det är här någonstans. Ser jag här på mätaren att den ligger nog här någonstans. Ställer jag in känsligheten lite mer. Så här borde jag ha fiber någonstans. Så sätter jag en punkt där och sen så gör jag det ut efter där fiberkabeln går. Här märker jag att kabeln svänger upp mot skåpet och då sätter jag lite tätare med punkterna här så att jag vet hur böjen på kabeln går bort här. Så brukar jag ställa mig så här med fötterna så att jag vet att signalen är mindre på bägge sidor så sätter jag markeringen mitt emellan. Ja, jag är snart färdig här på det här stället. Och jag tror det är så, eller jag vet att det är så enligt arbetsbeskrivningen. Att de planerar att ta ner den här elstolpen som står här bakom. För de ska gräva ner en ny markledning. Här går luftledningar bort till andra fastigheter där borta. Och det ska bli en markledning. Så då ska de ta väck den här. För här går markledningen fram till den här stolpen och så går det upp och så vidare där då. Och då är det, vill de veta att de kan ta väck stag och grejer runt den här stolpen utan att påverka
fibernätet här. Så här behöver jag kanske inte sätta ut, eller jag behöver inte sätta ut några pinnar, men jag markerar tydligt på marken att det här, det går, så ser de det när de ska hit och jobba. Ut med fiberstråket så har vi också såna här pinnar som gör att om man ser en sån pinne så vet man att det är någonting i närheten i marken. Och sen har jag varit här då och ritat ut var fibern går här också i marken. Och då är det så att det är liksom en meter vid sidan om. Här får man vara försiktig när man gör ett schaktarbete eller grävarbete så att man inte skadar fiberkabeln. Och fiberkabeln ska ligga då ungefär en halv meter, 60 centimeter ner i marken. Och så ligger det här bandet först då, det gröna bandet med signalkabeln. Och sen 10 centimeter under så ligger själva knippet med slangar. Just här så går det bara en slang som är en stamfiber. Och när vi kommer fram till den här punkten här där stolpen står så går det en slang till en fastighet där. Så går det tillsammans till skåpet där borta där vi var innan. Och därifrån så går det en stamfiber vidare bortåt och en till nästa hus som ligger här. Så nu får jag slå ihop skåpet och åka vidare till nästa ställe. Nu är vi i det andra skåpet här och jag tittar på kartan hur fiberkabeln går här då ungefär. Och så har jag noterat att här på andra sidan så har man satt ut en liten gul pinne här. Jämte det gamla kabelskåpet här så sitter det gamla teleledningen. Så sitter det en pinne. Där det står K-skåp, då kommer de att sätta upp sitt kabelskåp där. Sen vet jag att de ska gräva på den sidan bortåt. Också noterat att de har kört hit sitt material här. Och jag vet att vår fiberkabel går här på andra sidan. Det här. Och jag kan till och med se lite på gräsmattan att var fiberkabeln går här. Jag vet det när jag har tittat på våra ledningskartor eller fiberkartor som vi har. Att den går dit och sen går den över vägen som slutar någonstans här då. För den fastigheten på ena sidan inte inkopplad till fibern än. Men vi har förberett för om de skulle vilja komma med. Så jag ska ta och markera ut det här också så de som ska gräva elen kan känna sig säkra. Nu kommer de att gå med elen på denna sidan vägen så det kommer inte vara några problem. Vår fiberkabel går ut sedan till andra sidan vägen där. Det står faktiskt en sån här markeringsstolpe på andra sidan där. Och sen går den upp över en åker vidare bort till det skåpet där vi var tidigare. Men jag ska rita lite streck på marken här också så blir det jättebra.
inte har sagt om den här sökaren, det är att jag kan se ungefär hur djupt det är. Eller vi har inte testat det. Jag gör ett test här nu. Letar upp precis. Se om vi kan komma över. Det borde vara där någonstans. Och då säger den att det här sökbandet är 50 cm ner. Precis under, var det 48 eller någonting sånt. Då markerar vi det där. Och sen så ligger då själva fiberslangen ytterligare 10 cm ner. Så då ligger den på ungefär 58 cm ner, 60 cm där. Och nu kommer jag så nära signalgeneratorn snart här så det är svårt att markera. För då tar den upp signalen direkt ifrån den signalgeneratorn istället. Ja men sådär. Nu har jag markerat ut till skåpet på den sidan, till den fastigheten och här under marken till denna. Och det jag noterade nu det är att bakom där borta så står, bakom de husen där, uthusen, där står den andra stolpen med luftledning var den kommer in. Och sen så går det markledningar till de husen som är här. Så de ska säkert dra en ledning härifrån bort till den och så ska de ha ett skåp här. Men nu tror jag vi är klara här. Så där. Hemma igen. Bara packa ur grejerna och sedan koppla in laddsladden till bilen. Härligt solväder idag och solcellerna uppe på taket producerar el. Så då kan man ju passa på att fylla på med nytt bränsle i bilen så att säga. Ladda batterierna så att den är redo för nästa tur. Inte alls dumt med elbil faktiskt. Och till nästa gång så säger vi hej hej från Sundhult.